Vi ska förenkla uttrycken. Vi ska börja med A. Vi skriver A. A multiplicerar med B, addera med 3 i parentes, addera med AB. Och då A multiplicerar vi in. Så har vi AB, addera med 3A, addera med AB. Så har vi 2AB, addera med 3A. Skriver du på det här sättet, 3A, addera med 2AB, det är också okej. B. Så har vi 2i, subtraherar med i, multiplicerar med 1, addera med z, i parentes. Då har vi 2i, som det är, det har ingenting att göra med parentes, men däremot den här, negativ i, måste vi multiplicera in till båda termer i parentesen. Så har vi negativ i multiplicerar med 1 är negativ i. Negativ i multiplicerar med positiv z är ju negativ i z. Så har vi 2i subtraherar med i är ju i subtraherar med i z. C. Då har vi x multiplicerar med i subtraherar med 1 i parentes addera med x. Så x multiplicerar vi in. Då har vi xy subtraherar med x addera med x. Alltså den här x där. Då är den här 0. Därför negativ och positiv som är exakt lika är hela tiden 0. Xy. D. Då har vi ab subtraherar med a multiplicerar med b subtraherar med 2 i parentes. Så har vi ab som det är, men den här negativ a måste vi multiplicera in i parentes för båda termer. Så negativ a multiplicerar med b är negativ ab. Negativ a multiplicerar med negativ 2 är negativ positiv 2a. Positiv 2a. Så ab, så tar jag med ab är ju 0, så har vi bara 2a.